Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Yes, Marcus Weinstock, vi sitter här så här dagen efter gårdagens seger mot Växjö. Dina tankar om gårdagens match? Framförallt skönt att vinna igen. Viktigt att få med oss poäng efter landslagsuppehållet. Sen tycker jag väl ändå att det är en helt okej match. Det är första perioden i våran, andra perioden är väl Växjös och sen tredje perioden kunde det väl ha gått åt vilket håll som helst. Men det är skönt att dra längsta stråget i overtime. För egen del då, du fick assistera först till 1-0 målet. Berätta om det. Vi vinner pucken, jag släpper den till Hella som släpper tillbaka den till mig och jag får ganska bra fart genom mitt zon. Tar ner den i anfallszon och vänder upp och ser att Jocke står bra framför kassen så jag lägger in den på honom och han lyckas peta fram den till Libor som fryser ner målvakten och lägger in den ganska snyggt i Tombe. 2-0 målet fick du göra på egen hand. Ja, jag ser väl att de försöker spela back och hinner sträcka fram klubban och det blir en studspuck som studsar fram och tillbaka som jag får med mig till slut och nu flyger iväg 2-1 med Libor och backen väljer att lägga sig ner så då väljer jag att ta avslut själv och skönt att få göra mål igen. Den sitter där man ska kan man säga. Ja, den satt ganska bra så att det var framförallt skönt att få göra mål igen, det var ju ett tag sedan så att skönt att få bort det från axlarna. Om vi blickar framåt nu så väntar Karlskrona här sista matchen innan några dagars julledighet. Dina tankar inför den matchen? Ja, det är en jättestor revansch har vi ut kräva från sist vi var där nere. Det kommer bli tufft och tajt där nere, det vet vi. Vi vet att de spelar på våra misstag så att det gäller att vara noggranna. Och det gäller att vara förberedd på vad vi ska göra när vi kommer ner dit. Är det något speciellt som ni har tittat på som ni behöver göra för att det ska bli 3 poäng mot Karlskrona? Ja, vi får se här när vi har någon gång nu om en stund här. Vi får väl se vad de har dragit upp för riktlinjer för att vi ska följa för att lyckas bärga 3 poäng som julklapp till alla fansen där ute. Ni åker redan idag så att vi får passa på att önska er en trevlig resa och lycka till imorgon. Tack så mycket.